Hej mina damer och herrar och välkomna till den här videon. Äntligen något annorlunda. Nej, men jag väntar ju på att konvertera och skicka videos för vlogg 4. Jag har lite klipp som måste gå från mobilen till datorn och det är lite internetproblem så att det kan ta lite tid. Medans så spelar jag in nu med datan så att jag har det här jävla videoklippet klart. I alla fall till ämnet. Jag har ju periodiskt fasta i 2 år och ja, jag lever fortfarande. Nej, men så vad är min syn? Vad är fördelarna? Vad är nackdelarna? Det finns så mycket att prata om, men jag kan inte komma på allt i världen. Så jag har skrivit ner lite grejer bara för att minnas lite saker. Och yes, allting började med att jag efter studenten i gymnasiet, jag var 100 plus kilo så att jag var överviktig, sjuk. Fortfarande lite sjuk, jag har ju autoimmun sjukdom. Men jag hade mycket problem, allt, alltså mentalt, fysiskt, vad ni vill slänga, liksom alla ord ni vill slänga. Så jag gjorde periodiskt fasta helt av liksom slump. Det var inget jag visste om, det var ingenting jag hade riktigt tänkt på. Jag vaknade ganska sent på dagen, runt 12-1, och så åt jag inte senare än 8-9. Så tekniskt sett så åt jag liksom i mellan 7-8 timmars period. Och jag märkte liksom att jag åt ju ändå nästan inte lika mycket. Men jag gick ändå ner i vikt. Så jag började liksom rasa. Och jag märkte så här, shit, nu har jag nått 95 kilo. Jag bara, vad är det som händer liksom? Och så gick jag till 90. Och för första gången gick jag ner till 89. Och 89 nådde jag från september eller augusti till julen. Eller vid nyår. Då träffade jag 89-markeringen. Och då så här, wow, vad fan har hänt? Så det liksom bara fortsatte och jag började bli mer och mer intresserad och jag visste liksom, oj, nu är jag lite mörk här. Hoppas just styrkan är bra för att webbkameran är inte liksom den bästa just nu. Jag är ledsen för det. Men i alla fall, tillbaks till sak. Så det är mycket grejer som har ändrats i mitt liv och jag kör inte periodiskt fasta av viktminskning längre utan det var mycket andra saker jag märkte som förbättrades. Viktminskningen var en stor grej. Jag gick ner 30 kilo för det. Men en annan sak som var big var stresstolerans. Jag genetiskt, jag vet inte vad det är, om det ligger i DNA eller inte, en extremt stressad person. Jag har ADHD och jag hade massa problem med det där. Minsta lilla problem och jag skulle bli galen. Min stresstolerans ökade som fan när jag efter jag började fasta. Alltså som in i helvete. Jag började bli lugnare som person och folk blev chockade över hur jag blev som person. Bara lugn. Liksom när det kommer till auditions. Lite pirrig men tog det lugnt liksom. Helt annorlunda. Och det där är förmodligen the big one för mig. Sen kommer det till att jag har börjat reparera mina skador. Min mage har börjat kunna reparera sig. Tarmarna, allting har börjat kunna läka sig och mår mycket bättre. Sen en annan stor grej som är ett plus nu när jag studerar utomlands är att det är mycket billigare. Det är mycket enklare som student att bara förbereda 2 måltider och få i sig alla kalorier man behöver och bara må bra så att man inte fokuserar så mycket och lägger så mycket tid på att göra 6 måltider. Så att det blev extremt mycket billigare och studier visar också att man sparar extremt mycket mer pengar per månad av att köra fasta än att inte göra det. Så att, och det, med erfarenhet så vet jag ju svaret på det också. Jag förbereder mycket mindre och är mycket, mycket mer satisfied av min mat. Jag lagar min egna mat och har börjat gilla att göra min egna mat. Jag älskar att laga. Jag köper knappast själv längre. Och jag behöver absolut inte snacka. Ibland kan jag göra det när det kommer till inspelningar och sånt där, men det är inget måste. Jag kanske hämtar vatten och lägger lite havssalt och bara så att jag inte känner mig för snurrig ibland, men det är bara det. Så jag blir inte hungrig. Mitt kognitiva välmående har ökat som fan. Jag blir mycket klarare mentalt, mycket smartare eftersom att mitt minne har förbättrats. Sen så har träningen, självklart är det ju så att om du äter kolhydrater och allt och du bara fuelar dig själv med socker och proteinshakes, du kommer ha mer energi, men den kommer vara temporär. Ditt insulin kommer öka
för att öppna upp cellerna så att dina aminosyror och allt det där, det aminoacids, går in så att du får i proteinet i dina celler. Ja, det är sant. Men du riskerar också att gå upp i vikt och få i dig fetter och sånt där med det, beroende på vad för skit du får i dig. Så genom att köra periodisk fasta så har man ökat sin muskelbevarande, muscle preservation som det heter på engelska. Och det är att mina muskler, jag förlorar inte muskler på samma sätt. Ja, jag kan förlora min performance om jag inte tränar på ett tag. Men mina muskler behålls för att min kropp föredrar att attackera, det är fel ord. Min kropp föredrar att gå på mitt fett istället på musklerna. Min kropp får inte panik. Jag blir inte hangry om jag inte äter. För den vet att mitt fett är också kalorier, så den går på det istället. Och det gör att jag kan knappast förlora muskler. Och mitt intresse för näring och kost och allt det här har bara väckts. Jag liksom är så extremt intresserad av det. Och det är kul att prata om det och det är kul att hjälpa andra människor också. Och det är tack vare periodisk fasta. Det är där det börjar. Sen kraschar jag knappast på dagarna. Alltså jag kraschar inte alls, men det är också på grund av keto då. Så att det är också ett plus. Efter 2 år har jag inte kraschat någon gång, tror jag. Och jag läker mig sjukt fort mot förkylning. Jag tar absolut inga mediciner, antidepressiva medel. Sånt där är bara skit för mig. Det där är bara liksom, det väcker andra symptomer. Jag kör fasta. Men det är inte bara fastan som hjälper det. Men fastan läker min kropp. Ser till att mitt immunförsvar aktiveras mycket bättre. Och gör att jag kan återhämta mig från en förkylning på typ 5-6 dagar. Och jag har märkt det har ju hänt flera gånger då. Samtidigt. Och anledningen till att jag blev förkyld är mest på grund av ett autoimmuna sjukdom då. Så det var det. Sen lite nackdelar som jag ville lyfta upp också. Det är liksom det här med att jag har varit tvungen att köpa lite nya kläder eftersom att jag gått från XL till S. Så att så det kostar ju. Men ni får se det på hur ni vill. Jag har haft lite ätstörningar vissa perioder på grund av att jag liksom har varit så petig med min mat och min kost. Men det är liksom från person till person. Vissa personer hanterar det olika. Så att jag skulle inte rekommendera periodisk fasta för folk som har ätstörningar. Och bara lägger så mycket fokus på det. Man ska vara mer fri, man ska anpassa det till sig själv och man ska leva ett bra liv. Alltså det är liksom det vi strävar efter i slutändan. Sen också det här med fokus på tid. Speciellt i början eftersom att jag märkte så mycket resultat och gick ner i vikt och allt. Så hade jag så mycket så här shit, om jag går över 8 timmar då kommer jag gå upp i vikt. Alltså jag fick sån här mental kalabalik. Vilket var onödigt. För att jag märkte sen när jag åkte till Norrköping mycket och hade mina inspelningar. Många gånger så körde jag inte periodisk fasta. Och jag gick ner i vikt ändå. Så det är bra att liksom vara flexibel och inte tänka på det där. Lägg inte så mycket tid på tid. Sluta vara så. Utan följ en struktur och en rutin som passar för dig. Ja, och så också det här med att överreagera på saker som typ borsta tänderna med vissa tandkräm som Colgate och de där som kan bryta fasta. Alltså, jag har slutat lägga min vikt på det där, men jag gjorde mycket sånt för att tekniskt sett kan det bryta fastan, men det är inte så allvarligt som jag trodde förut. Så att det är en nackdel också som bara så onödigt. Man ska inte tänka på sånt hela tiden. Ibland blir det så att jag skippade att äta med nära och kära eftersom att det passerade min ätningsperiod. Vilket jag kan förstå. Men man ska inte tvinga i sig saker om man inte känner att man är hungrig. Det är bara så enkelt är det. Men det är svårt att äta fler än 2 måltider för mig. Så att det kanske är en nackdel. Beroende på hur man ser det. Och sen det här med att det mesta av nackdelen ligger på att folk har ingen förståelse för det. Folk tror att intermittent fasting är svält. Vilket är ett av de mest dummaste jag har hört i hela mitt liv. Det är inte svält. Att äta 500 kalorier om dagen. Eller att man begränsar sin kaloriintag med typ 1000 kalorier en dag och en annan. Det är svält. Eftersom du får inte i dig dina vitaminer och mineraler som du behöver i din kropp. Medan periodisk fasta, du bara förkortar tiden på det du äter, men du äter nästan inte lika mycket. Så att det är det här med att man måste alltid förklara till folk som inte har förståelse för det. Det är också en nackdel och ibland orkar jag verkligen inte med det. Det är som att repetera samma skit varenda gång. Så ja, det var videon. Hoppas ni gillar den. Det var kul att prata om det här. 2 år efter periodisk fasta. Jag mår extremt bra. Jag fortsätter med det. Jag tänker inte på det
längre. Jag kör bara det. Och jag lever. Jag har ett smile. Yay! Så tack så mycket för att ni kollar på videon. Jag hoppas videokvaliteten åtminstone är okej. Det är inte det bästa ljuset jag kunde få, men vi får se. Så tack så mycket för att ni tittat. Gilla och prenumerera om ni gillar den här videon. Och så hörs vi nästa gång. Så